Söndag 9 september. Lite pilgrimssnäckinsamling på stranden i Laredo. Och den här Bento lekar med i storlek. Och det är en otrolig skillnad på ebb och flod som ni kan se. För när floden kommer upp så är den uppe där vid stranden. Vi ser det ganska vått här. Men nu är det ebb. Så jag har kommit från de där bergen där i öster. Och ska ta mig till Sotomia som är där. Och då får jag ta en liten färg över bukten till Sotomia. Och sen är det väl en 3,5 mil åt Santander. Men först ska jag hitta någonstans att äta och titta på La Bandera de la Concha. Pilgrimsstrandens fight om flaggan i San Sebastian som jag såg semifinalerna förra söndagen. Men finalerna kommer att vara på tv nu här vid lunchtid. Från ett absolut fullsatt San Sebastian. 100,000 människor. Jag säger bon camino och ha en bra söndag och välj på bara. Mors.